感じじゃない。ほいほいほい。摇摇龙。哎哎哎！没，说了八十了。那个八十。Hva er det sitt av kom? Nei, hva er det? Du sa inte Kalle, jag förstår det. Det tycker han inte om. Nej, passar det där nu för du får det inte repa lite. Vad säger du, hoppa? Ossi. Eller Ossi. Nej, jag fasen är nu. Nej, men ge dig. Jag ska klappa in honom. Jag har fått till reva vid ögat här, tror jag. Men... Tyr! Det var det jag. Så var det bort. Jag har just Det är jag, den kan du ta. Var lite rutten.